Det här är ett lite ovanligt meddelande. Som ni kanske har sett så kommer jag inom kort att formellt be statsministern om att få lämna regeringen. Och det är ett beslut som har varit både lätt och svårt att fatta. Det har varit lätt eftersom allt har sin tid och sitt slut. Nu vill jag ha mer tid med min familj, mina barnbarn. Men det har också tagit emot. Eftersom det här är ett av de viktigaste och mest meningsfulla uppdrag som man kan ha. Under de senaste 5 åren har vi åstadkommit så mycket. Man kan säga att vi har spelat i den högsta utrikespolitiska ligan. Vi var det första land i världen som lanserade begreppet feministisk utrikespolitik. Vi blev invalda i FNs säkerhetsråd där vi under 2 år var djupt engagerade i arbetet för fred och säkerhet i världen. Det går att lägga till engagemanget för Jemen, på koreanska halvön, för freden i Colombia, stödet till Ukraina, arbetet för kärnvapennedrustning. Ja, listan kan göras lång. När jag ser tillbaka så är det en sak som jag nog är mest stolt över. Och det är att vi alltid har stått upp för vad vi tycker är rätt och riktigt. Att vi inte har böjt oss, även under svåra tider. Och när det har varit motstånd. För det vill jag också tacka er. Alla ni som har följt oss. För ert stöd, brev, mejl, telefonsamtal, kommentarer. Men också er välmenande kritik. Har gjort oss bättre. Och har förstås gett mig energi. Ni vet att när jag kom in i riksdagen så var Olof Palme partiledare för Socialdemokraterna. Det var inte direkt igår. Och det var på många sätt en mycket annorlunda värld. Under de decennier som har passerat så har mycket hänt. Och samtidigt kämpade vi för precis samma frågor då som nu. För jämlikhet och jämställdhet. För demokratin, friheten och freden. För internationell solidaritet. För en kärnvapenfri värld. Och det är inte omöjligt. Nu lämnar jag regeringen och jag tar med mig mitt engagemang. Jag hoppas att vi ses igen och jag säger ett stort tack till er alla.